Hon har vunnit samtliga 5 distanslopp, utklassat Charlotte Kalla och kompani helg efter helg och leder världskuppen överlägset. Therese Johaug är utan konkurrens världens just nu bästa längdskidåkare. Och det är inte särskilt konstigt att hon är überfavorit till att vinna Tour de Ski. Det har ju varit en drömstart på säsongen och jag hade ju liksom inte trodde att det skulle gå så bra. Men det var desto artigare då, det må jag nog säga att det är. Det är ju gott att på en måte när man har jobbat så pass mycket för det här att man ser liksom betalt för det och att man ser att den träningen vägner ger resultatet då. Mm. Men Johaug är inte den enda från vårt grannland i väst som dominerar i skidspåren. Ingvild Flugstad Östberg och Heidi Weng har radat upp bra resultat i år och på här sidan leder Martin Jonsrud Sundby stort i världskuppen. Många menar att Norges överlägsenhet förstör sporten, men Therese Johaug själv har aldrig haft en tanke på att inte göra allt för att vinna. Jag följer på något att jag kan inte göra något annat, så jag har lyst att få ut mitt bäst och göra en god jobb. Och jag kan på något sätt går konkurrensen och tänker att men jag borde inte vinna liksom, för då lägger jag sporten. Den tanken har jag aldrig tänkt och den känns jag aldrig att tänka heller. På fredag drar Tour de Ski igång med sprinttävlingar i schweiziska Lenzerheide för att 10 dagar senare avslutas i den klassiska slalombacken i italienska Val di Fiemme. Och det återstår att se om Therese Johaug återigen kommer att stå som segrare.